Sista föreläsningen ska det bli då vid kursen. Och det som jag kommer att ägna det här åt egentligen, det är att introducera och prata lite runt omkring den sista examinationsuppgiften. Ni har ju redan sprungit på problemet tidigare i den grundläggande programmeringskursen där det just gjorde spelet 21, och det är det som vi ska ta och göra nu också. Men problemet är väl känt. Nu ska vi ta och göra det på ett lite annorlunda sätt då. Nu ska jag göra det med hjälp av C#. Och om man nu tittar på den förra examinationsuppgiften som ni hade i kursen, så var ju allting givet med klassdiagram och allting sånt där. Vilka metoder som skulle finnas, vilka egenskaper, konstruktorer och allt möjligt sånt här. Arv och associationer och så liknande. Det är ett helt oskrivet blad. Här får ni själva helt och hållet bestämma exakt vilken design det är som ni ska göra och vilken design det är som ni ska implementera för att lösa uppgiften. Och det enda som den här uppgiften ger, det är själva regelverket runt omkring det här. Och det är just spelet 21 det som ni ska ta och göra, inte Blackjack. Utan det är 21 med de reglerna som finns där, eftersom det är en enklare regler. Så det, ni ska inte få det så knöligt och stökigt att göra det här. En annan sak som också gör det enklare, eller svårare kanske, jag vet inte. Det är att man i 21 har vi inte flera kortlekar, utan har vi bara en enda kortlek med 52 kort. Och så kan man börja fundera på hur ska man hantera det där med kortlek egentligen. Och hur ska det liksom, hur ska vi symbolisera en kortlek i vår applikation då, egentligen? Men kort om reglerna då i alla fall. En vanlig kortlek ska vara med 52 kort. Korten är värda de valörerna som de har, förutom S:et som kan vara 1 eller 14, beroende alltså på vad som är optimalt för handen. Kung och dam och elva, de är ju, eller och knäck, de är ju värda sina värden så att säga, inte som i Blackjack där de klädda korten har värda 10, utan här ska de ha värdena 13, 12 och 11. Man ska på handen då, så kan man få som möjligt då summan 21 på två eller flera kort. Det är det går ut på. Sen så gäller det ju att följa de här reglerna, va? Och inte hitta på någonting annat. Så det ni ska göra i det här fallet då, det är att man ska kunna bestämma hur många spelare det ska vara som sitter vid ett bord. Och det ska vara alltifrån en till 7 spelare. Det är så många platser som man max brukar ha runt omkring. Runt ett spelbord. Och det, om det nu är 7 spelare, så ska det vara som så att alla spelare får ett kort. Men given tar ingenting själv då. Sen så spelar given mot en spelare i taget. Inte mot alla parallellt samtidigt, utan mot en i taget. Och det här gör ju att om vi nu har 7 spelare plus en giv, och det är 7 händer då, och sen så given har en hand gentemot vart och en, så är det 14 händer som maximalt kan komma ut. Och då är det stor risk att kortleken tar slut, eller korten i kortleken tar slut, så därför måste man även ta och ta hand om de korten som är förbrukade. Slänghög brukar man kalla det på svenska. Så man måste också implementera någon form av slänghög och ta hand om de korten så att säga, som har blivit spelare. Och när korten tar slut som given har att dela ut, då ska ju de korten så blandas ihop igen då och delas ut på nytt. Och därför så behöver man ju kanske en slänghög också, för annars har man ju svårt kanske att täcka alla de här 7 spelarna då. Men läs igenom det här noga, va? För det är viktigt att ni följer de här spelreglerna.
Och så ska ni då ta och skriva en konsol och så står det här webbapplikation och de hugade. Men det viktigaste är att ni ska skriva i alla fall en applikation och den ska vara minst 3 egendefinierade typer. Klasser, struct, strukturer eller vad det nu kan vara för någonting. Och vad är det för någonting då man skapar egentligen? Vad är det för några typer som behöver skapas? Ja, det är ju det som ni får ta och titta på såklart. Det ingår ju liksom i uppgiften. Hur vill ni modellera det här egentligen? För nu ska ni ha verktygen som ni behöver för att kunna då skapa de här typerna som behövs. Och sambanden mellan, ska det vara en association, ska det vara arv? Vilka metoder, vilka egenskaper, vilka fält, vilka konstruktorer är det som jag behöver? Får inte glömma bort det här med privacy leak så att inte mina objekt läcker ut. Information som inte ska läckas ut och så vidare. Det är det som er uppgift är då, liksom att konstruera det här. Och då får man kanske fundera lite över hur ska jag modellera upp det här egentligen? Vad är det handlar om det här? Är man inte bevandrad i den här världen så får man väl skaffa sig lite information. Till exempel, hur ser det ut egentligen när man spelar ett sånt här spel? Nu är det blackjack där, men det är ju skitsamma. Och sen så är det ju... Spelar man om pengar också, eller marker i alla fall här. Det behöver ju inte ni implementera om ni inte vill i uppgifter. Men här kan man ju identifiera i alla fall att här sitter det väl 4 stycken, minst i alla fall, runt omkring det här spelbordet. Och vi har en giv. Och given där, här borta här, är någon liten röd låda. Det är väl en, där alla korten finns. Det är alltså en dragsko, tror jag man kallar det på engelska, va? Eller förlåt, på svenska. Eller om det nu är en kortlek som man vill symbolisera det med. Och sen så längst ner här. Finns det någon liten låda, något fack, de förbrukade korten läggs, va? Och de här 4 som sitter runt här, de har väl sina händer som ska hålla ordning på och given av sin hand också att hålla ordning på, va? Så jag menar, det är viktigt alltså att man hänger med och förstår begreppsvärlden här, för annars är det rätt så svårt att modellera upp det här, eller hur? Och då kanske man bygger någonting som inte alls är kopplat till verkligheten som blir svårt att implementera och svårt att förstå. Så det gäller ju att sätta sig in i problemet verkligen, analysera det. Det är den första fasen, att vi måste analysera det här. Och sen så ska vi ta och skapa någon form av design. Helt enkelt. Så det enda som jag har gjort nu, det har jag bara googlat lite på... Jag har bara googlat fram lite information. Ska vi se, hittade jag något bra här då? Den här är ju inte fullödig, den här bilden med förklarande text och sådana grejer. Men det här kanske kan få igång processen lite. Vad är det för någonting som vi behöver i vår applikation egentligen? Vad är det för några saker vi behöver symbolisera? Ja, men det som vi ser här, det är ju ett spelbord först och främst då. Och det här spelbordet har väl vissa egenskaper, vissa saker som är knuten till sig. Alltså den har en giv, dealer. Och sen så finns det då stolar eller bases. Det här är väl first base och det här är väl 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja, sixth base. Spelaren har en hand och vi har ju spelare såklart och varje spelare har sin hand. Vi har som sagt en giv och en giv har väl sin hand. Sen har vi då vår kortlek eller om vi har vår sko som innehåller korten som ska delas ut. Det som man kan tycka sakna här det är väl kanske slänghögen då. Som sagt, det finns vissa brister här men man kan ju få en idé om vilka objekt är egentligen som är inblandad i ett kortspel som påminner om 21.
en annan bild med samma innehåll. Lite annorlunda bara, liksom att vi har våra spelare här. Ja, vi har vår dragsko och vi har vår slänghög och så vidare. De är knutna till vårt spelbord. Det står ju helt och hållet er fritt. Alltså, vill ni skapa liksom en typ som heter dealer? Vill ni skapa en typ som heter player? Vill ni skapa en typ som heter hand? Som heter deck? Som heter shoe? Som heter discard tray? Ja, vad det nu kan vara för någonting. Här har ni lite idéer om hur det ser ut i verkligheten i alla fall, va? Sen så behöver ni inte följa verkligheten till punkt och pricka såklart, men här har ni någonstans att börja och fundera i alla fall runt omkring uppgiften. Och det är ju det som står här egentligen. Kanske behöver du skapa typer då för spelbordet, för draghögen, för given, för spelare, för handen, för ja, spelkorten i sig då som har en färg och en valör. Allt det där behöver på något sätt symboliseras ju. Sen här har vi då exempel på olika utfall som följer då de här reglerna. De första här, sex utfallen där, det är ju alltså när det är en spelare och en giv. Sen hur det förslagsvis kan se ut om det är tre spelare och en giv. Och sen så har vi då om det är fem spelare och en giv då som är runt ett och samma spelbord. Men man ska alltså när man kör programmet kunna bestämma hur många spelare är det som är vid spelbordet. Och så till spelbordet knyter man då en spelare, tre spelare eller fem spelare. Ja, en giv behövs ju alltid. En kortlek behövs väl alltid. Eller en dragsko eller vad man nu, hur man nu vill göra saker. Och den här dragskon ska ju innehålla kanske kort då. Eller om man nöjer sig med att ha en kortlek som innehåller kort. Så kan man börja fundera på egentligen, okej, ni har gjort den här uppgiften tidigare i JavaScript. Hur mycket av den här uppgiften, koden, kan ni återanvända från JavaScript? Ja, det beror ju på hur pass bra ni gjorde det i JavaScript-kursen. Jag menar, gjorde ni det precis så här så att man kunde bestämma hur många det skulle vara runt bordet sånt där, då kan ni väl transformera texten eller programkoden, översätta den ifrån JavaScript till C-sharp rakt av och vara glada. Och så är det här rätt så snart gjort. Då kan ju väl kanske JavaScript-koden som ni har skrivit sedan tidigare och känna som inspiration. Är den inte så bra skriven så blir det väl kanske snarare ett avskräckande exempel, så det blir fråga om transpiration då, för då behöver ni svettas lite mer för att lösa uppgiften. Va? Men som sagt, problemet ska inte vara okänt för det. Det är en liten utökning jämfört med hur uppgiften såg ut i JavaScript-kursen. Så som sagt så får ni nog kanske fundera igenom er lösning där, men ni har ju någonting att utgå ifrån. Och det handlar om här då, det är väl dels att ni ska kunna sätta en rimlig design då, och sen så ska ni såklart kunna implementera det här på ett bra sätt, va? För bedömningen av den här sista examinationsuppgiften, det görs utifrån skalan UG och VG. Och en förutsättning för att man ska få ett VG i slutbetyg här nu då, det är just att man har VG på den här sista uppgiften, för det är den som bestämmer det. Och samtliga kursens mål kommer ju examineras, men framförallt det sista målet som finns. Där det handlar om just att man ska kunna bli presenterad eller få ett problem i sitt knä, kunna analysera, skapa en design och sen så skriva programkod för det. Va? Och så ska man ju försöka då, i ett fall här nu då, försöka använda så mycket som av verktygslådan som ni har fått fram till och med nu då i kursen. Va?
för att ni ska kunna lösa det problemet på ett bra sätt med C-sharp-kod. Och då tänker jag på sådana här saker som inkapsling. Vi ska inte ha några publika medlemmar som läcker ut saker och ting. Vi har en helt annan syn på det här i C-sharp jämfört med JavaScript. Och det där får ni ju fundera över som sak, som sagt. Och i samband med den muntliga examinationen här nu då, så kommer det ju bli sådana här frågor. Varför har du valt den här konstruktionen? Varför har du gjort så här? Hur har du tänkt här? Vilka olika alternativ hade du? Och så vidare, va? Så det blir ju inga så att säga, teorifrågor runt omkring några kapitel i kurslitteraturen i den här uppgiften. Utan här handlar liksom att man ska kunna presentera en lösning och motivera de valen som man har gjort, va? Det är det som det handlar om. Så står det här att alltså man ska kunna motivera de aktiva, alltså det är inte bara slentrianmässigt, utan man har verkligen funderat, det är det som jag vill påskina med det där, va? Val som du har gjort beträffande datastruktur och algoritmer. Datastrukturer, vad innebär det där då? Ja, ytterst eller enkelt kan vi väl säga, en array är ju en form av datastruktur, va? Är det lämpligt att använda array rakt av här? Eller finns det några andra konstruktioner som kan vara intressanta, tror jag? Vi kan ta och titta på spelar roll. Man brukar säga också när det pratar någon diskuterar runt omkring något som kallas då tappar jag bort det bara. Linjära datastruktur. Så kan man fundera på, måste det alltid vara en array? För en array, den kan du ju alltså stoppa in ett värde precis vad som helst i, va? I alla fall om man använder list-objektet. Man kan plocka ut och hämta ut ett värde precis varifrån som helst i den här samlingen, arrayen. Men om vi nu ska ta och symbolisera en kö som finns till en kassa i en mataffär då, den lokala mathandlaren. Då kan man ju fundera på hur vilka olika alternativ som finns då. Då kan man börja jobba med en kö med andra ord. Och en kö då fyller man alltid på bakifrån, va? Och sen betar man av den framifrån. Sen har vi ju en stack här. Fasen, det brukar alltid finnas någon bra bild på tallrikar. Den var ingen bra, den bilden, och den var inte heller bra. Då får jag väl ta den här då. Så kan vi själva, där var, den kan vi ta, den blir jättebra. Om vi ska lägga på, kommer från disken och så ska vi lägga på ett gäng tallrikar, 5 stycken kommer vi bära med. Hur gör vi då? Och vi lägger dem på toppen där, va? Och så kommer nästa kund då som ska köpa mat och
Ska plocka en tallrik här. Var någonstans tar kunden tallriken ifrån? Jo, från toppen, va? Och det här är någonting som man benämner som en stack då. För jag menar, inte sjuttsingen kommer det här som en kund och lyfter på fem tallrikar för att komma åt den sjätte, va? Det skulle vara om de fem första då är skitiga såklart. Alltså, men en stack i alla fall är det där frågan om. Så att den som man lägger dit överst, det är den som man plockar först också. Och det här kallas då en stack. Jag kan väl visa den där bilden då. Var är den där? Lite tips kanske, eller tips och tips, det behöver nödvändigtvis inte passa så jäkla bra egentligen kanske då, men ja, tallrikshögen fattar ni va, det är väl ungefär samma sak med en kortlek, alltså jag menar, det översta kortet är det som man alltid tar tag i va och delar ut från given sida. Kanske kortleken kan symboliseras, modelleras med hjälp av en stack då. När vi ska ta lägga dit saker och ting, knuffar vi dit saker och sen kan vi dra ifrån dem också. Och det finns en datatyp i C-sharp som heter stack. Det finns en datatyp i C-sharp som heter queue. Och vill vi bara ha en vanlig array så finns det ju, som ni har använt det av kanske, en datatyp som heter list. Och list är en vanlig array, och med en vanlig array då kan vi liksom manipulera alla elementen precis hur som helst. Medan om vi använder en queue eller stack, okay, det kan vi använda oss av för att på ett kontrollerat sätt bestämma var någonstans ska vi lägga dit nya element i vår samling. Var någonstans ska vi ta ut och ta bort element ifrån vår samling. Ska det vara i början eller ska det vara i slutet? Det är sådana här frågor som är intressant då. I samband med den här uppgiften då, för att bestämma där ni ska förklara varför ni har valt just den här datastrukturen kanske som ni har valt. Är det en stack eller en kö eller är det en array eller vektor som man kallar det på svenska. Jag brukar alltid använda begreppet array här. Så det är utifrån de här, eller den här utgångspunkten som jag har när jag bedömer lösningen eller er examinationsuppgift. Men i övrigt, alltså det som står här, det är ju egentligen bara regler. Det står ingenting om att ni ska använda av vissa typer av konstruktioner här, utan det är ni helt och hållet själva som får bestämma det. Det är bara en samling givna ramar här egentligen. Så får jag påpeka det som jag alltid behöver påpeka i den här sammanhang där jag har skärmdumpar i PM och olika slag. Det här är bara ett förslag på presentation. Ni får presentera precis hur ni själva vill. Det lägger inte jag mig i alls. Annat än att det ska klart och tydligt framgå en spelares hand, dess summa och vem. Och givens hand och summa och vem det är som har vunnit. Alltså det är den informationen som är central och det är den som finns med här i skärmdumpen. Men hur ni presenterar det lägger jag mig inte i. Men den typen av information ska det finnas med i vilket fall som helst. Så hur ska ni då gå tillväga när ni ska lösa den här uppgiften då? Ja, det är väl att läsa igenom det här en och två och tre och fyra gånger. Fundera lite över och titta kanske på bilder eller hur det nu ska skaffa information om hur det där kan tänkas ut. Hur ska man modellera en sån här sak? Rita. Skissa på hur det här ska se ut. Sen sätter ni och börjar koda upp klasserna. Och en central sak att jobba med här, det är ju själva spelkorten i sig. Och kortleken eller dragskon eller vad det är, hur ni nu vill symbolisera saker och ting här.
Men ha en plan innan i alla fall, va? Så att ni inte liksom börjar stoppa in för mycket funktionalitet i de olika objekten som är ganska abstrakta kanske då. Och sen så har ni svårt att få ihop det i slutändan. Fundera över hur fungerar saker och ting i verkligheten och försök efterlikna verkligheten, för då har ni inget problem med funktionaliteten. För det är ju också en sak som man verkligen måste fundera över här. Alltså, om en spelare har en hand och ska bestämma, liksom ska räkna ut vad är den här handen värd, var ska den funktionaliteten ligga? Ska det vara på kortet? Ska det vara i kortleken? Ska det vara på spelaren i sig? Eller ska det ligga på spelarens hand? Eller ska det ligga på spelbordet? Ska det vara given som hon räknar? Ska given känna till spelarens summa på handen? Eller? Hur fungerar det i verkligheten egentligen? Sådana frågor kan man ju sitta och filosofera över lite bara för att man ska få en vettig design så att det blir enkelt och naturligt att skapa implementationen. Som spelbordet. Okej, jag vill ha ett spelbord då. Och så ska jag ha en giv då. Och så ska jag ha plats för max 7 spelare då. Jaha. Och de där 7 spelarna ska kunna sätta sig precis på vilken plats som helst. Okej, då kanske jag måste ha en array då. Ett listobjekt med plats för 7 stycken. En spelare ska ha en hand. Och den här handen ska innehålla spelkort då. Jaha, ska det vara en array? Ska det vara en stack? Ska det vara en kö? Eller vad ska det vara för något? Handen i sig. Jaha, om jag nu ska ha en hand, spelhand då. Då måste handen hålla ordning på korten. Man ska kunna fråga handen, vad är summan kanske på korten? Och så får handen svara på, det, på den frågan. Och varje spelare ska ha en hand och given ska ha en hand också. Och ett spelkort, hur ska vi symbolisera det egentligen? Ska man kunna ändra på kortets färg? Ska man kunna ändra på kortets valör när kortet väl är skapat? Kanske inte ska göra. Så det kanske räcker med att man ska kunna initiera de här värdena en gång för alla. Ska vi använda uppräkningsbara typer kanske för färg och valör? Så för att vi på ett enkelt sätt ska kunna skapa vår kortlek. Ja, det finns många olika frågor som man behöver fundera över egentligen när ni ska ta och lösa den här uppgiften. Men var inte för snabba för att rusa på tangentbordet, utan ta och fundera verkligen igenom vilka objekt det är ni behöver, vilka klasser ni behöver. Vad ska de olika klasserna ansvara för egentligen? För det talar jag om vilka metoder som de olika klasserna behöver och så vidare, va? Jaha, så sitter ni där och har gjort någon övergripande design och så upptäcknar jag, oj shit också, jag får inte dit något arv här, det skulle jag vilja ha in. Ja, men det kanske är som så att den designen ni har hittat på är en sån design som inte kräver något arv. Okej, fine, bra. Då får ni bara motivera det kanske. I samband med den muntliga examinationen. Och det jag vill säga med det här, ni ska inte liksom ha någon checklista. Okej, jag ska ha arv, jag ska ha en association. Jag ska ha en basklasskonstruktor med de här parametrarna. Och så ska jag ha en konstruktor till med de här något annorlunda parametrarna. För jag vill visa mig att jag kan det här med överlagade konstruktorer. Jag vill visa att jag kan det här med arv och så vidare, va? De där sakerna har ni redan visat i examinationsuppgift 2. Så ni ska liksom inte tvinga in massa saker här med skohorn bara för att jag vill visa att jag kan och behärska de här sakerna. Utan använd verktygslådan, men ni behöver inte använda alla verktyg i verktygslådan, va? Använd rätt verktyg för att lösa den här uppgiften. Och den här uppgiften kanske är som så att behöver inte använda ett arv. Det kanske är smartare att lösa saker och ting med associationer av olika slag. Man brukar faktiskt säga det att man ska välja en association för ett arv.
gör en lösning, håller till reglerna och de rekommendationerna eller de kraven som står här. Men som sagt så är ni ju väldigt fria att göra saker och ting efter eget huvud. Finns det lite uttryck här, eller finns det väl ett uttryck här som jag inte har pratat om? Där finns det. Strukturer. Vad är det där för någonting då? Ibland har man ju problem när man sitter och kodar att nu läcker ut massa privat data här egentligen till, eftersom jag returnerar en referens till ett objekt, va? Det är ju så mycket enklare när man har jobbat med värdetyper, alltså int och double och bools. Det är ju bara att returnera värdet rakt upp och ner så blir det ju en kopia av det, va? Och struct, det är precis som en klass. Bara att det blir en värdetyp. Det finns skillnader mellan en struct och en klass såklart på annat sätt. Alltså. Men i princip så skulle det kunna vara så här att, kommer jag inte riktigt ihåg hur jag har gjort det i min lösning, men ett kort skulle till exempel kunna vara en struct. Jag menar, det är ju värden som jag inte vill ändra på egentligen. Jag ska kunna plocka ut det från en array och så vidare utan att det ska kunna liksom bli konstigheter. Men det här kan ju innebära att när ni läser igenom uppgifterna, examinationsuppgift 3, så kanske det är som så att ni tvingas gå in och läsa online-dokumentation om nya saker som ni kanske inte har sprungit på tidigare, va? Men var inte rädda för att göra det då. Utan gör det gärna. Undersök och se ifall det kanske kan underlätta, som till exempel, är det smart att använda en struct för att symbolisera eller representera ett kort i en kortlek, till exempel. Men det får ni ta och läsa på egen hand. Förra året höll jag på att kladda och koda med något exempel just den här föreläsningen för att visa på lite olika konstruktioner som man skulle kunna göra, men det hoppar jag över i år. Utan jag har inte tänkt säga så mycket mer idag, annat än just det som jag har gått igenom här. Är det några frågor får jag väl avsluta med då. Då får vi väl ta lycka till med den här tredje examinationsuppgiften 21. Tack för idag.